Nu ska vi titta på en funktion som kan vara av praktisk betydelse, kanske bara för dig själv, men hur som helst helt intressant. Det handlar nämligen om lånekostnader och hur man räknar ut lån med lika stora amorteringar. Och det finns en funktion som ger dig möjlighet att testa det här väldigt enkelt. Det du behöver först skriva ut i celler. Du behöver inte skriva ränta, lån och tid, men jag har gjort det för att det ska bli lite tydligare. Som ränta skriver jag i det här fallet 0,015. Och lån, om vi nu ska köpa ett hus, så låt oss säga att det är 300 000. Och tiden, ja, det kunde vara 20 år. Och hur kan jag då kolla vad den månatliga betalningen blir? Då börjar jag med att skriva in funktionen, principal payment. I den här finska versionen använder vi maxo, är det svensk så är det betalning. Och börjar då med parentes. Och parentes. Med räntan kommer först, jag klickar i cellen för ränta. Men det här är då årsränta och den här funktionen vill ha månadsränta, så jag dividerar det med 12. Jag sätter semikolon, så vill den veta hur många perioder. Och då blir det alltså tiden 20 år, men här ska det också här vara månader, så vi tar det gånger 12. Så har vi nuvarande värde och det var då 300 000. De här två följande så är inte obligatoriska. Och då får jag fram att på 20 år med den här räntan så blir det knappt 1500 euro per månad. Och vill jag hastigt testa att om räntan stiger till 3,5 så då får vi en sån här ökning. Ändrar vi då året till 25 så då är vi tillbaka till samma amorteringsnivå.